Uppsala, studenten. I Uppsala bor det en student. Studenten är duktig och ung. Studenten bor på vinden. Han har lite pengar. Studenten studerar bra. Han är snabb och duktig i skolan. Studenten gillar att ha roligt. Han brukar gå ut med sina kompisar. Jag har det bra. Människor gillar mig. Lärare och kompisar gillar mig. Jag är bra i skolan. Jag är snart färdig i skolan. Jag får ett jobb med bra lön. Jag har tur. Jag är duktig, tänker studenten. Studenterna i Uppsala sitter inte i klassrum. De studerar själva hemma i sina rum. Ett prov kallas för en tenta. Studenterna gör tentan hos en professor. Idag ska studenten göra en svår tenta. Studenten äter frukost. Han sätter sig vid skrivbordet. Studenten tittar på böckerna. Jag är redo, tänker studenten. Det knackar på dörren. Det är en klasskompis. Klasskompisen är fattig, rädd och blyg. Klasskompisen heter Stenberg. Han vågar inte göra tentor. Han blir aldrig färdig, säger folk. Snälla. Kan du läsa min bok? säger Stenberg. Studenten är nöjd. Alla tycker om mig. Här kommer en rädd klasskompis och vill ha hjälp, tänker han. Studenten lovar att läsa boken snart. Var rädd om boken. Jag har arbetat med den i fem år, säger Stenberg. Studenten läser boken. Den handlar om Uppsalas historia. Studenten älskar Uppsala. Han är nyfiken. Han läser vad Stenberg har skrivit om staden. Han läser hela boken. Vilken bra bok. Vilket bra arbete, tänker han. Klockan är mycket. Studenten ska gå till professorn. Han hämtar sina kläder Skor. Fönstret är öppet. Vinden är stark. Stenbergs papper har blåst ut genom fönstret. Det är bara några papper kvar på bordet. De andra flyger i vinden. Studenten letar efter Stenbergs papper. En korp sitter på fönstret. Korpar betyder otur, säger folk. Det ligger papper på taket. Studenten tänker på sin tenta. Jag måste tänka på mig själv. Jag måste tänka på framtiden, tänker han. Han tar på sig kläderna. Han springer till professorn. Han tänker på de papper som försvann. Vilken otur att jag har bråttom, tänker han. Tentan går dåligt. Studenten tänker bara på boken. Stenberg har arbetat med boken i fem år. Hur ska jag berätta? tänker studenten. Studenten kan inte tänka. Han kan inte lyssna. Professorn blir arg. Studenten klarar inte tentan. Studenten är ledsen. Vilken otur! Varför kom han med boken idag, tänker han. Studenten möter Stenberg. Han vill inte säga att boken är borta. Han går tyst förbi. Stenberg blir rädd. Har du läst boken? frågar han. Jag har haft tenta, säger studenten. Stenberg tror att studenten inte gillar boken. Han har arbetat i fem år och boken är inte bra. Bränn upp boken om du inte gillar den. Då är den inte bra. Då vill jag inte se den mer, säger Stenberg. Han går. Studenten letar efter de papper som försvann. Han letar på gator, torg och i buskar. Han hittar inga papper. Studenten är hungrig. Han måste äta. Han ser Stenberg på en restaurang. Stenberg kommer fram. Har du läst boken? frågar Stenberg. Jag kommer till dig och pratar om boken, säger studenten. Studenten är otrevlig. Stenberg är osäker. Stenberg är blek. Släng boken om du inte gillar den, säger Stenberg. Studenten letar i staden. Det blir mörkt. Han hittar inga papper. Han träffar några kompisar. Varför kom du inte på festen? frågar kompisarna. Jag glömde festen, säger studenten. Stenberg är sjuk ikväll. Han har ont i hjärtat. Han är ledsen. Han har sorg. Han blir frisk om sorgen försvinner, säger kompisarna. Studenten går till Stenberg. Stenberg är blek och trött. Din bok är bra. Det är den bästa boken jag har läst, säger studenten. Stenberg sätter sig upp. Varför var du konstig idag? frågar han. Min tenta gick dåligt. Din bok är bra, säger studenten. Har du förstört boken? frågar Stenberg. Studenten berättar att boken har blåst bort. Studenten är ledsen. Du är snäll. Jag förstår att du har slängt boken. Du tycker att den är dålig. Jag förstår dig, säger Stenberg. Jag talar sanning, säger studenten. Stenberg tror inte på studenten. Ge mig boken. Då tror jag på dig, säger Stenberg. Stenberg blir sjukare. Studenten går hem. Studenten är ledsen. Han försöker sova. I morse var studenten lycklig. Nu är han olycklig. Jag har förstört för Stenberg, tänker han. Studenten somnar. Vårfesten. Jag följer med korpen Bataki till Uppsala. Bataki gillar äventyr. Bataki säger att han ska göra mig en tjänst. Bataki berättade inte om brorsdelen och koppargruvan. Men nu ska Bataki berätta en hemlighet. Jag vet hur du ska bli människa igen, säger korpen. Jag tror dig inte. Jag blir människa om jag skyddar den vita gåskaren. Vi ska flyga till Lappland. Sedan åker vi hem till Skåne, säger jag. Det är svårt att skydda en gåskar. Det är långt till Lappland. Vill du inte höra hemligheten? frågar Bataki. Jag följer med till Uppsala. Jag vill höra hemligheten. Jag berättar sedan. Sätt dig på min rygg. Du är väl inte rädd? frågar Bataki. Jag sätter mig på korpens rygg. Jag ska visa korpen att jag inte är rädd. Vi flyger till Uppsala. Vi landar på ett tak. Se dig omkring. Vem bor här, tror du? frågar Bataki. Jag tittar på staden. Uppsala är en stor stad. Staden ligger på en slätt. Jag ser ett slott. Slottet har två torn. Bor kungen och kungens män i slottet? frågar jag. Uppsala var kungens stad, men det är den inte längre, säger korpen. Jag ser domkyrkan. Bor biskopen och präster där? frågar jag. Det bor en biskop i domkyrkan, men han har inte makt som kungen. Det finns klokhet i Uppsala. Det finns hus för klokhet. Jag ska visa dig husen, säger korpen. Bataki visar bibliotek. Där finns det böcker överallt. Bataki visar universitet. Där finns det stora salar för studenter. Batake visar ett museum. Museet ligger i universitetet. Där finns det ett uppstoppade djur. Batake visar växthus. Där finns det exotiska växter. Där finns det exotiska växter. Jag och Batake tittar på stjärnor genom ett långt rör. Vi flyger förbi fönster. I fönstren ser vi gamla män med glasögon. Männen läser och skriver. Männen har många böcker. Vi flyger förbi vindsrum. Där ligger studenter i soffor och läser. Du ser, här bor klokhet. Om jag var människa skulle jag bo här. Jag skulle läsa många böcker. Vill inte du läsa, tummet åt, frågar Bataki. Nej, jag vill hellre flyga omkring med vildgässen, säger jag. Vill du inte vara läkare? Vill du inte prata många språk? Vill du inte lära dig om stjärnor? Vill du inte bli präst? frågar Bataki. Jo, kanske det. Mamma och pappa skulle bli glada, säger jag. I Uppsala finns det lyckliga studenter. I kväll är det ett vårfest. Jag tittar på studenterna. Studenterna går till en trädgård. Festen är i trädgården. Studenterna har vita mössor. Studenterna har flaggor. Studenterna sjunger. En man talar till studenterna. Jag sitter på växthuset. Jag lyssnar på talet. En gammal man talar. Att vara ung och studera i Uppsala är det bästa som finns i livet, säger mannen. Studenterna är glada, tänker jag. Studenterna sjunger igen. Jag lyssnar och är glad. Det finns unga flickor med fina hattar i trädgården. Det är kväll. Festen är slut. Studenternas glädje smittar mig. Framtiden blir bra, tror studenterna. Jag är inte nöjd med mitt liv. Mitt liv är fattigt. Jag är besviken. Nu ska jag berätta en hemlighet. Du kan bli människa igen, Tummetott. Du ska hitta någon som säger att han vill vara liten. Någon som vill flyga med vildgässen. Då säger du så här, säger korpen. Korpen viskar magiska ord i mitt öra. Ingen vill vara liten som jag, säger jag. Korpen sätter mig på ett tak. Jag ser en student. Den studenten är säkert lycklig, tänker jag. Jag står vid studentens säng. Jag har gula skinnbyxor. Jag har grön väst. Jag har vit mössa. Provet. Studenten vaknar. Jag glömde släcka lampan, tänker han. Något rör sig i det lilla rummet. Studenten ser mig. Jag gör en smörgås. Studenten är inte rädd. Han ger mig mat. Studenten är lugn. Jag äter min smörgås. Jag är nöjd. Jag äter inte smörgås så ofta. Jag äter inte smör och ost så ofta. Jag är mätt. Vem är du? frågar studenten. Jag är Nisse Holgersson från västra Vemmenhög. Jag är en människa som du. Jag är förtrollad till tomte. Jag flyger genom Sverige med en flock vildgäss, säger jag. Det var konstigt, säger studenten. Jag berättar om mina äventyr. Du har det bra. Jag vill vara som du och flyga bort från alla problem, säger studenten. Bataki hör vad studenten säger. Han knackar på fönstret med näbben. Bataki vill att jag ska säga de magiska orden. Om jag gör det blir studenten en tomte och jag blir människa. Du vill inte byta med mig. Du vill vara student, säger jag. Jag var glad i morse. Jag har problem nu. Det är slut för mig. Jag vill flyga iväg med vildgäss, säger studenten. Bataki knackar igen. Berätta vad som har hänt, säger jag. Studenten berättar sin historia. Jag lyssnar. Studenten är olycklig. Jag har förstört för min kompis. Jag vill vara som du. Jag vill flyga med vildgässen. Bataki knackar hårt på rutan. Jag är tyst. Jag säger inte de magiska orden. Vänta lite, säger jag. Jag går ut genom fönstret. Solen går upp. Rött morgonljus lyser över Uppsala. Vad gör du? Du missade chansen att bli människa, säger korpen. Jag vill inte byta med studenten. Han är ledsen för att boken är borta, säger jag. Jag hittar boken, säger Bataki. Kan du det? frågar jag. Bataki flyger iväg. Han kommer tillbaka med några papper. Korpen flyger fram och tillbaka. Tiden går. Korpen hittar fler papper. ”Nu har jag hämtat nästan alla papper”, säger Korpen. Korpen är trött. ”Tack! Nu ska jag prata med studenten”, säger jag. Studenten tittar på alla papper. ”Vad dum du är!” Nu vill studenten aldrig bli en tomte, säger Bataki. Studenten är glad. Han dansar av glädje. ”Jag vet att du vill testa mig. Du trodde att jag skulle lämna gåskaren om jag kunde bli människa. Men jag ville hjälpa studenten. Det är dumt att inte hjälpa en kompis, säger jag. Korpen skäms. Vi flyger tillbaka till vildgässen.